429 Adam, this is Central BCC. Adam Boy, Truck Unit 1, responding to 2189 Carroll's Road. Sierra 1 reporting, I have an unknown contact. Okej, okay, så nu... vad vi kommer göra här, det är uppifrån och ner. Just nu är vi uppe, så vi kommer arbeta oss neråt. Jag ska spana under dörren bara så. Yes, vi borde vara klara med... Det är en korridor här, så vi får vara försiktiga. Men vi tar oss in tyst, så det får bli... Vi vill inte väcka hela jävla kulten. Och deras barn. För jag vet inte om du såg det i briefingen. Det kan finnas barn på plats. Fattat. Klart. Åh, oh, det här var ju, det ser ju jättesäkert ut, eller vad säger du? Mhm. Everybody down. Hands up. On your knees. Put your hands in the air. Do it now. Granat. Clear one report. Get down now. Put your hands up. Do everybody what? Down. Fear me. Huh? Ah! What? Ah! What the hell? Håll koll på korridoren. Entry team, civilian secure, ready for evac. Zero Roger that. I don't know what happened. Entry team, suspect in custody. Police, show me your hands. Roger that. Standing by for further reports. Okej, okay, jag stänger dörren här så länge. Det var trapphuset. Två är säkrade, men de hade inga vapen. En... Han är i hörnet. Vänta, jag försöker få in en granat där då. Suspect killed. This is Sierra 2. Stay sharp. Suspect destroyed. Jag vet inte om vi lyckas springa en av de här kallarbladstankarna, men ja, ja. Han sköt den som exploderade. Okej, vi kör en kontroll här. Yes, vi är klara. Vi har... Ingen här. Förutom en massa konstiga skyltar och mer sprängsaker. Talk, this is entry team. Be advised, there's a large number of explosives here. Any detonation could level this whole block. Roger that. Continuing evacuations. Element spotted. Okej, Jag ser dem. Jag har räknat dem, Limpovich. Jag har räknat dem. Om någon saknas så vet vi vem vi ska fråga. Todd, this is Sierra 2. Element has moved out. Det hände en gång! Och det var bara 5 minuter. Den här skåpet är fullt av rörbomber. Vad är inte fullt med rörbomber? Ja, där står det några på en hylla också. Todd, this is Sierra 1. Element spotted. The veil has been lifted. You can try and live in darkness, but you will never shake the light. Okej, så... Okej, alltså jag har den här konstiga SWAT... Talk, this is Sierra 1. Element has jag moved out of visual alla contact. Dörrar jag ser. För att markera att jag har gått igenom dem, så att... jag spanar. Låst. Men jag spanar i alla fall, så att... Okej, creepy fucking temple rakt fram, men jag har inga kontakter. Okej, okay, öppna eller gas. Jag täcker, du öppnar. Jag öppnar med lockpick. Jag går in. Jag har tyngsta armor jag kan ha. Okej. Okay. Du först. Hon är säkrad, gamla Vettan. Nej, det gör det inte. Hon är laddad med 6P22 armor piercing ammunition. Alltså, det här känns ju betryggande. Fredlig religion, eller hur? Ja. Vill vi veta vad det står på den här förbannade boken? The Word and Coming Times. Dr. Theodore Drove... Jag kan inte ens uttala det efternamnet. Vilken bra. Och på de här pamfletterna står det The World and the Coming Times. Och så någon... Jävel med solglasögon. Har vi tankar? Det är klart, men vi har en öppning till vänster.
Vill du, ska vi köra det säkra för det osäkra, eller hur gör vi? Jag tänker så här att du öppnar dörren så kan jag sutta in en flashbang härifrån in i nästa rum. Yes, men då ja, kan vi lika gärna ta en sån här druttare. Tre, okay. Två, ett. Det är någon där. Ah! Get down and put your hands up. Hands police, up. Drop your on weapons. Your knees. Drop your hands weapons and hit the floor. Det där var inte unauthorized deadly force. Tycker jag inte heller. Men det verkar som att det är det om de vänder sig om och springer. You can't stop his plan. This is entry team. Civilian is ready for evac. Jag skiter i vad som är. Det där var berättigat. Ja, det här leder ut till trapphuset igen. Yes, då kollar vi dörren här framme då. Ser tomt ut. Here they come. Police, ah! Drop your weapons. Police, drop your weapons. Is defiled. Va? Det var den andra tangon som triggade det för mig. Jag tror det var för att jag tror det var för att det inte var någon, gav ingen varning. Police, get talk. Fast jag gav varning. Just talk. This is entry team. Police, okay. Drop your weapons. On the floor. Hands don't up. Shoot. Now. No more fighting. Tyrone promised. Get down or I'll put you down. Vad i helvete? Will I ever see them again? My little ones? I must have faith. Entry team to talk. Suspect cuffed and ready to evacuate. Roger. Waiting for your all clear. Police! Tango. Get down now! Easy, easy. I won't get in your way. They're over there, hurry! Oh, on the floor. Put your hands in the Han air. Han pekar på väggen. But they're over there! I don't understand. What did I do? Menar du att den galna kultisten kanske inte är helt hemma? Vi har öppet ner här. Trailer standing by. Vart tog du vägen någonstans då? Här hade vi trapp. Här var trapphuset igen, eller? Someone's trying to get in. Oh! Hey, någon bakom dörren. Det var en pistol som låg här. Jag hörde skott. Ja, det gjorde jag också, men jag vet inte fan vart det kommer ifrån. Han går nedkämpad. Entry team to talk. Suspect neutralized. Roger, keep it up. Resten av rummet verkar klart. Please, get down now! Vi går upp igen så tar vi det här rummet sen. Danger, do not leave the extra overnight. Oh dear lord. Okej, okay, så vi har rensat den här våningen i alla fall, eller? Är det någon dörr vi har missat? Jag tror inte det. Finns en dörr här borta, men den borde gå till... Ja, den gick hit, så bra. Men då tar den här dörren eller det lilla trapphuset? Ja, det är hugget som stucket. Jag tror vi tar det andra trapphuset, för här, när vi kommer ner där så kommer vi vara för exponerade. Det är precis som kärnan. Ja, det där var inte creepy alls. Klart. Jag tror att det här är dörren till det där stället vi rensade. Nej, det är ett barnrum. Med leksaker för barn i alla åldrar! Fuck me. De här känns lite väl tomma, du. Har du sett när du står på väggarna? Jag tror inte att barnen... Nej, det känns som att det... kan vara... Mer sprängmedel, mer bomber, mer... Ah, titta! En fälla! Vi ska se om vi kan... fixa den här fällan om inte annat. Yes, fällan är fixad.
fixad. Det här rummet ser tomt ut. Det har jag hört för. Get down or I'll put you down. Police, get those hands up. I failed him. To the dirt, to the dirt. Shaft. To the dirt and to the earth. Entry team to talk. Civilian ready to evacuate. Roger. We'll come in when it's clear. Alltså kan de verkligen räknas som civilians bara för att de är obeväpnade? Är bomben desarmerad? Ja, ja, det är den. Vi dyrkar den där va? Vi tar inga risker. Det hade varit väldigt underhållande om en enkel C2 hade skapat en kedjereaktion annars. Jag tänkte mer vad som händer, även om den är desarmerad, vad som händer om man... Ja, men som sagt, kedjereaktion. C2 detonerar den där detonerar allt annat. Put your hands in the air! Do it now! Yes, men då är vi tillbaka, då är vi här nere då. Då tar vi en titt här under. Yes. Police! Get down now! Det verkar inte som det är någon här. Säger jag och öppnar innan jag bytt till mitt vapen, dum som... Get down and put your hands up! Do it! On the floor! Här inne, massor av folk! Put your hands up! On your knees! On the floor! This is happening! Don't let them destroy us! En civil har springer. Put your hands in the air! Do it now! This has been the worst night! Fram upp för trappan! Ready for transport! Roger that! Låt honom vara så länge då. Blå blazer, blond. Put you down. I ain't got a weapon. Don't shoot. We must all go through the darkness to find the light. Secure and ready for evac. Roger. Waiting for your okay, all clear. Ska vi försöka hitta killen som sprang då? Ja. Kvinnlig, blå blazer, axellångt hår. Jag har fattat. Obeväpnad eller beväpnad? Obeväpnad då. Klart här. Klart här. Klart här. Jag kollar köket. Templet är också grönt. Kolla här. De här. Klart. Fuck me. Varför skulle hon ha fått springa för? Att göra vårt jobb svårt. Jag har den här känslan av att man inte riktigt vill ha Tyrones tacksamhet. Yes, det är ingen här. Nej, tillbaks ut. Vart fan kan hon ha sprungit till? Vi fortsätter lite längre bort så får vi se. Det kan vara så att hon sprang ner också. Hon är inte ute på trappavsatsen, så hon är inte här uppe. Vi hoppar... Eller? Då har för en annan trappa. Hon kan ju vara i... I den andra trappuppgången, men vi får se. Hon sprang definitivt upp för den där trappan i alla fall, så... Jag ser en person kan ha ett vapen bakom en röd bränsledunk rakt fram. Så det får bli flash på det här. Vi kan gasa annars. Okej. Okay. Gas redo. Gas redo. Rakt fram. Police! Hands in the air! Drop your weapons! Han har ett vapen. Police! Drop your weapons! Police! Show me your hands. Shoot him. Jag kan inte göra någonting. Drop your weapons. Police, drop your weapons. Drop your weapons and hit the floor. Are you guys kidding? Police, drop your weapons. Sköt honom i armen. Now. Var nog lika bra att han aldrig kom fram då. You don't scare me. Oh no. What is that? Roger that. Standing by for further report. Det känns rätt hemskt att jag hittade inte vilken... Jag glömde vilken knapp som var milis. Så jag sköt dem i armen point blank istället. Varför fick inte du varning för det? Det känns som att det borde du definitivt fått en varning för annars.
Han var non-compliant! Och han är inte död. Ja, okej. Får se nu här. Då ska vi bara fortsätta leta här. Det här är för övrigt en av de lite drygare sakerna med SWAT. När man ska försöka... När man får roamers. Ja, och men... Det... Va? Ja, jag hör... det var någon som sköt, men jag vet inte fan vart det kommer ifrån. Nej, jag sköt upp det här dörrlåset, men... Ah. Okej, okay, då prövar vi nästa steg på våldsskalan. Put your hands in the air. Do it now. Någon pratar. Ja, men det är, jag tror att det är någon av dem vi grep, att det är hon som pratar för sig själv. För det är någonting normala människor gör. Jag tror att det finns två trapphus, att vi måste gå upp och sen så gå ner till för den andra trappan. Det är det enda logiska. Det här missionet. Det jag tror det. Du kan ha rätt. Vi kollar. Dessutom så... det här är ju rörande missionet och vi har inte varit i källaren än. Så. Påminn mig inte. Jag hade inte tänkt att besöka källaren anytime soon. Granat! Hands up! Police! Hands in the air! Police! Här har... Show me your hands! Vi har varit här. Vi har varit här. Ah, ja. Så då hoppar vi ner i källaren då. Och hälsa på Tyrone och allt han har gjort i världen. Olåst. Police! Tango, tango, tango! Put your hands in the air! Do it now! Police! Get down now! Show me your hands! Jag är flashback av serien nu. Drop your weapons and hit the floor! Get down! Put you down! The answer won't be found in violence. Police, get those hands up! Copy that. Entry team, notifying the morgue. Don't tie me up, just get me out of here. Suspect is secure and ready to evacuate. Hands up! On your knees! Jag tänkte ge dig ett litet val här. Är du säker på att du vill överleva det här? Jag menar, kan du tänka dig hur rättegången skulle bli? Ready for pickup. Copy. Continue mission. Damn it. Begravd i en sporttrunk. Är det verkligen en pendel som man bara nackskottar de här? Dessvärre så är det en pendel. Police, drop your weapons! Ja, vi har hittat var du lämnade oss i källaren. Fucking jävla asshole! You won't stop us! Fan kan det där vara någon som har use of deadly force? Han sköt ihjäl mig! Jag kan ha utnyttjat tillfället att ha råkat skjuta en annan också. Get down or I'll put you down. Jag har en känsla av att... Men om man får för lågt score så måste man spela om missionet, eller hur? Helt korrekt, men det gäller inte multiplayer som tur är. Ja. Jag har känslan av att vi kommer ha nolla på det här. Antagligen. Mellan de där två som var fullständigt orättvisa och jag som tar mig lite... Menace! Och allt det här på grund av bara 3 unauthorized use of deadly force.